Ja, välkommen till det här avsnittet av Rumtiden med Christer Fuglesang. Välkommen. Tack så du Kul att vara med. Ja, jätteroligt att du kunde vara med på det här avsnittet. Och eh, det är ju en högaktuell fråga nu om rymden och, Sverige, eh, och Sveriges relation till rymden i och med Marcus Vands rymdresa här. Ja, det är verkligen roligt att eh, Sverige har steppat upp så här. och... och gått in och sagt nej men nu är vi led tar vi ledningen faktiskt. Så att vi är de första som betalar för att få en projektastronaut att ge sig. ett helt nytt möjlighet. Och, och Marcus Vant är en fantastiskt duktig liksom, kille och astronaut nu. Så, så att, eh, det här tror jag kommer att leda till mycket i, i Sverige. Det är liksom hela mm, högre, ska jag säga, Uh, Sverige har förstått mera vikten av bemannad rymdfart också. När jag flög så var det i för sig väldigt stort intresse bland allmänheten. Och så här, men det blev aldrig någonting att det ledde till att det blev mera satsning på rymden från myndigheter och sånt där. Men här är myndigheterna faktiskt har gått för i <laughs> bräschen. Och jag menar till och med statsministern var ju på plats när Markus van kom tillbaka till Sverige. Det, det, när jag kom så blev var det med vanligt flyg till Arlanda och där var i och för rymdminister, näringsminister Maud Olsson. Det är en klass högre här nu och det tror jag kommer leda till många nya möjligheter. Just det, så det är jättespännande. Så Det är det det här avsnittet kommer handla om och vi ska gå igenom det du nämnde till exempel att det här var ju delvis en kommersiell eller ett färd, eller ett privat företag som låg bakom det här, Axiom Space. Och, men vi... Vi backar bandet lite grann så att bara, uh, och prata lite om dig först. För Du nämnde ju att du har ju varit uppe i rymden två gånger. Uh, och, uh, men vi börjar med vad gör du idag? Vad liksom idag? Uh, ja, jag jobbar nu som professor i rymdfart på KTH. Uh, dock till 75 procent och i uh, stor del övrigt så jobbar jag som rymdrådgivare på Saab. För att få en av Sveriges ledande industriella företag då, att liksom komma in mer i rymd. Sen är jag engagerad i en del andra eh, du, rymdrelaterade företag också. Men en av de spännande är ett litet startup som heter Python Space som liksom bygger en, eh, en raket med egenutvecklad teknologi faktiskt som eh, vi hoppas på att den kommer att byggas i Sverige. Den ska skickas upp i S-Range eh, förhoppningsvis redan om något år. Eh, som professor brukar jag säga att man eh, undervisar lite, man forskar lite, man administrerar mycket. I mitt fall så är, är administrationen att jag är föreståndare för KTH rymdcenter och som försöker synkronisera och framhäva all rymdverksamhet som görs på KTH, som faktiskt väldigt mycket är utspritt på alla skolor. Och, så, och vi var väldigt glada att vi till exempel kunde ha Marcus Svans första liksom, off speciella presentation träffade allmänheten. Det var ju här på KTH faktiskt. Det var väl trott. Just det. Och du är professor i rymdfart. Är det Sveriges enda professor i rymdfart? Eller? Ja, det är det nog faktiskt. Bakgrunden var att jag blev då kallad professor och då var rektor Peter Gunnarsson och så han tyckte jag, men vad ska det vara professor i då? Min akademiska bakgrund är ju i och för sig fysik och jag hade på med strålning i rymden och partiklar i rymden. Men det fanns redan professor i rymdfysik så det liksom tyckte inte man. Samtidigt såklart att vad som verkligen utmärkte mig var ju att jag hade liksom gjort rymdresor. Jag höll på med rymdfart. Jag undervisade bemannad rymdfart. Så att det, det, det var ganska nära att liksom föreslå det. Och det ja. köpte han. Så jag ska visa en bild för dig. Det går ju inte att uh, visa bilder på en podcast. Men skulle du kunna berätta vad, vad vi ser på den här bilden? Ja, det är någon som uh, gör uh, rymdpromenad och jag tycker jag skymter en svensk flagga på vänster axel. Så det måste ju vara jag då. Uh, vilken av mina rymdpromenader det var det kan jag inte säga. Men, men eh, det är ju mest utmanande och mest spännande under alla man kan göra i rymden. Det är liksom att gå utanför rymdfarkosten i en rymddräkt som ju faktiskt är en slags enmans-rymdfarkost snarare än en klädesplagg man tar på sig. Det ska hålla människan vid liv i Sju, i alla fall upp till åtta timmar. Normal, normalt var en rymdpromenad sex till timmar i vakuumet. Och det behöver ju det du behöver för att kunna hålla det vid liv. Också. Du ska kunna röra dig där Det är fantastiskt spännande. Ja, och eh, du beskriver din bok, du har ju skrivit en självbiografisk bok om hur det var att åka upp i rymden. Och jag måste erkänna, hette den 14 dagar i rymden och 13 år på jorden? eller 13 ja, Tvärt, <laughs> dagar i rymden och 14 år på jorden. Ja. <laughs> Exakt. Och du beskriver ju en, ni, ni håller på att trilskas väldigt mycket med en solpanel där. Och den ska liksom väckas upp och väckas in och det funkar inte riktigt och sånt där. Och, så, och jag tycker det var så fascinerande att läsa om det här att å ena sidan är det väldigt intensivt tekniskt arbete som ni gör på de här rymdpromenaderna. Eh, och samtidigt kommer de här korta ögonblicken då du liksom ser jorden och rymdens mörker och allting. Kan du berätta lite mer? Hur, alltså, hur känns det att göra en sån här rymdpromenad? Ja, det, det, det är en fantastisk känsla. Man känner sig rätt mäktig ibland, men man kan också känna sig liten, så att säga. Eh, som tur är så, så är det liksom inte 100% arbete hela tiden under de här sju timmarna. Utan ofta blir man tvungen att invänta att någon annan gör någonting. Det kan vara när man är alltid två då, är från någons partner som han måste göra någonting. Eller hon. För att jag ska kunna fortsätta. Eller så är det markkontrollen som behöver göra någonting. Och då så gäller det liksom att ta vara på tillfället och titta ner på jorden eller ut mot rymden. och Det är fantastiskt eh, häftigt. Jag kommer ihåg att jag var liksom på, ovanpå, på toppen av rymdstationen och ser den här hela enorma konstruktionen där och glida fram över jorden. Det är ju en väldigt hög hastighet. Det är nästan 28 000 km i timmen i till jorden. Men den är långt ner, i mitt fall ungefär 360 km ner. så att Ja, man ser definitivt att det rör sig men inte att det bara svischar förbi. Men när vi något det så känns det som att wow, jag på en enorm stålhäst här uppe liksom i rymden över jorden. Och en sak som jag hade bestämt mig för redan innan min första rymdresa var att jag måste ta... Liksom, jag får glömma bort att ta fara på och tänka på vad jag är och gör också. För att jag hade pratat med en av mina astronautkollegor klasskamrat till mig kan man säga då. Och han hade ju just kommit tillbaka från sin första rymdresa och han hade gjort någon rymdpromenad och var jag frågade hur det liksom ja, Aj, jag kommer inte ihåg någonting. Alltså. Jag var så koncentrerad på jobbet så jag, så jag, jag kommer inte ihåg någonting. Så, så, så. Det var lite grejer att ta med sig. Man får inte vara så koncentrerad på jobbet så man glömmer bort att njuta av omständigheten också. Just det, Och så det. Och jag, jag tror Marcus Vant nämnde någon liknande i en podcast. Jag lyssnade ja, det var också. en av de få råd jag gav honom innan. Ah, okay. så det jag kanske ah. tänkt på då. Njut av ögonblicket. <laughs> Men också en intressant sak som jag läste i din bok var uh, något du kallade för uppnåelsen no, well, besvikelse? Mm. Att liksom man längtar efter någonting så starkt och när det väl händer, om man är där, så blir det nästan blasé på något sätt. Eller vad, vad, vad Kan du berätta? Ja, precis. Det, det, det var någonting, det är inte jag som kallade, det, det är någon annan som har kallat det uppnåelsens besvikelse. Det är tydligen någonting som kan hända. Att man sätter fram det så mycket mot att det ska hända och sen så sker det och sen så efter ett litet tag så blir man nästan blasé. Jaha, okej. Okay. Ja, det var det då, då. Och det hände med en om du var andra dagen eller tredje dagen i, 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 i rymden. Jag gjorde någonting där inne i rymdfärjan var det väl då. Och så bara plötsligt så liksom. Jaha, vad var det här då? Mm. <laughs> Men det, det tog bara några minuter sedan så gick det över liksom. Men det var väldigt intressant liksom att äh, notera den känslan. Just det. Och äh, en sista sak jag funderade på när jag läste din bok var. Eller, det var många saker jag funderade på, många roliga historier i den. Men det är det här alltså var rymdstationen ESS ligger. För man tänker ju säga att ja, nu åker vi, du och Marcus och de andra ut i rymden. Men den ligger på ungefär 300 km höjd väl, där någonstans. Ja, när jag var uppe så var det 350-360 km När man flyttat upp den lite, men så nu ligger den typ mellan 400-420. Men det är ändå inte långt. Det, är det inte. Nej, för sen har du de här geostationära satelliterna som ligger i storleksordning hundra längre bort. Och sen ligger ju månen ja. 380 någonting, ja. eh, 1000 kilometer ja, bort. Ja, precis. 1000 <laughs> ju... gånger längre bort. Är, än det, var... är det verkligen i rymden? <laughs> ja, precis. Alltså, det, det är en bra fråga. Men poängen är att man kommer utanför atmosfären och då finns det ingenting som bromsar en farkost längre. Så att har man fått en viss hastighet så behåller man den hastigheten. Och vore det inte för jordens gravitation då, att vi är så pass nära jorden trots allt, ja då skulle vi bara försvinna ut i den Men jordens gravitation gör ju att vi håller sin bana runt jorden, om vi har fått tillräckligt hög hastighet att börja med. Och, och, och man, även om man är inte är så långt borta så har man de väldigt speciella eh, Liksom villkoren, och det är att man är tyngdlös. Det är det, liksom det som känns som är speciella. Sen är det speciella vyer och även om man bara <laughs> är 400 kilometer upp så, så, så får man väldigt vackra vyer över, över jorden. Men det är inte så att man ser liksom, andra planeter eller månen speciellt mycket bättre. Det är lite klarare för det är ingen luft som tar bort det men det är inte så att man ser mycket mer detaljer, det gör man ju inte. Mm. Och så, Rymdstationen ISS då, internationella rymdstationen, den är ju som en slags satellit eller måne. Liksom. Ja, det är ju en satellit. Ja, som åker, ja. mm. Så man kan säga att det är den närmaste omloppsbanan vi kan ha för en satellit på ett sätt och vis? Ja, i stort sett. Man kan inte vara mycket lägre ner. Då, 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 även om jag sa att man är ovanför atmosfären, den, för, den avtar ju förstås exponentiellt mindre och mindre. Så att, Äh, även Ända upp till ungefär 900 km höjd så, så äh, finns det lite effekt, bromsa, effekt kvar av atmosfärsrester. Äh, och, och om man inte gjorde någonting åt rymdstationen så skulle den falla ner efter ett, ja, högst ett år, efter kanske ett halvår. Så man måste putta till den lite grann äh, med jämna mellanrum. Några gånger, ja, inte varje månad, men varannan månad kanske man gör något sånt. Lägre än säg 300-250 km, då, då blir det ingenting kvar länge. Alltså, då, då, då pratar vi om veckor kanske bara. Mm. Och, uh, vi kan prata lite om just rymdstationen och uh, vad vi människor överhuvudtaget gör i rymden. Alltså vad är poängen med att skicka upp astronauter och kosmonauter dit som man gör då. Och eh, om vi börjar med rymdstationen. Nu finns det ju ett slutdatum här på horisonten för den. den kommer ja, det har alltid funnits ett slutdatum. Det men det här förlängs. är lite... Ja. Äh, lite ska jag säga. Mer... Tidigare har det varit ett datum, och sagt, men man har liksom haft med sig nästan att det skulle komma förlängning. Men, men nu, nu försöker man faktiskt äh, säga att när vi ska vara färdiga med rymdstationen 2030 och ta ner den 2031. Äh, men ett outtalat villkor kan man nästan säga, det är att det finns andra rymdstationer klara då, inte alls lika stora, men någonting där man i alla fall kan fortsätta den forskning och tekniska utveckling som man, man gör på ISS nu då. Och det bör man ha då om de projekt i alla fall som pågår redan, som bygger idag moduler som snart ska skickas upp i rymden. Eh, om de blir försenade, ja då kommer man förmodligen <går> vänta lite med att sluta med ISS. Okay, så det är lite flexibelt där men det kommer hända något nytt förmodligen? Ja, någonting nytt kommer hända. Ja. Ja. Men, man, men man vill inte försätta sin sits där man inte har någon möjlighet. Liksom, Den enda rymdstationen som skulle vara kvar var det kinesiska. Det, det, man vill gärna ha no, någon möjlighet. Det, man, eh, inte som, man hade, som USA hade en lång tid. Man kunde inte skicka upp egna astronauter. Man bara litade på ryssarna så att säga. Så i det här fallet är det, det gäller rymdstation, då. men man vill inte göra det. Men om det går som det ska då kan det finnas flera stycken rymdstationer klara 2030. Just det, och vad gör man på rymdstationerna? Vad är poängen med att ha dem här? Ja poängen är för att börja med så är det mycket faktiskt poängen att lära sig att leva, bygga, bo i rymden för att lära oss hur vi kan komma längre ut i rymden och göra det billigare för oss i rymden. Och därför är det så bra om man har flera, för då får man liksom te testa flera tekniker. Men det erbjuder också unika forskningsmöjligheter. Och en del är ju liksom, kanske uppenbara. Det är vyerna upp mot rymden och ner mot jorden, vilket någorlunda lätt kan göras med, med obemannade farkoster också. Men, men det är en det är forskning i tyngdlöshet som eh, man inte kan skapa under längre perioder på jorden. Tyngdlöshet är samma som fritt fall. Man kan inte falla så långt på jorden <laughs> innan mm. någonting tar emot. Eh, det, det, det erbjuder unika forskningsmöjligheter i väldigt bredt, eh, breda områden. Det är allt från fysik till biologi och till fysiologi, studera hos människor. Och jag menar, vad det gäller att studera människorna, då måste vi ha människor där. <laughs> De måste kunna bo där också. Sen så är det klart att en hel del eh, av ja, kanske fysikforskning skulle kunna göras automatiskt. Men det är det, en hel del görs automatiskt också. Men menar, eh, om man ändå har en forsk ett laboratorium, som, liksom, där det finns människor som kan göra grejer, då, då, då kan man göra en hel del grejer mycket smidigare än att helt det. Just det. Och du tittar ju till exempel på det här med eh, ljusblixtar. Eh, så eh, vad var det för någonting? Eh? Ja, så Det som kan hända eller det som händer är liksom, att det kommer strålning från rymden, subatomära partiklar. Och de har hög energi och de går rakt genom eh, farkostens väggar och de kan också gå in i ögat och där kan de re reagera. De, det mest vanliga är då att man faktiskt blir en reaktion i näthinnan. Så, sannolikt så samma proteiner som reagerar på ljus, de reagerar på den här laddade partikeln istället och då skickar en signal till hjärnan som att oj, här kommer det ljus. Så att vad, vad som de flesta snabbt har erfarit är att typiskt när man går och lägger sig så, så blundar man innan man somnar så ser man blixtar i ögonen. Och, och idag så är vi ganska säkra på att vi har en hyfsad förståelse för de inte alla detaljerna. Så jag gjorde en del studier. Det började faktiskt på den ryska rymdstationen Mir. Jag, hade hoppats på att åka till rymdstationen MI redan 1995. Och då... då vi tränade två stycken. sen blev jag bara reserven. Då. Men, men, då så hade jag hört talas om ljusblixten. Ja, men det här kan vi kanske göra ett experiment på. Och, och, så ett experiment som dels det, det, detekterar partiklar som går in i ögat. Och sen så... parallellt och så, så så trycker man på en knapp då om man liksom ser en ljusblick. Och så försöker vi koordinera de där grejerna. Och ett, sen det, så vi gjorde sånt på MIR, fast jag inte var där då, men jag <går> initierade marken så att säga. Och sen så var det italienare som tog över mer och mer, så alltså jag gjorde inte så mycket, drev den här forskningen längre, men jag var ju med hela tiden. Och de byggde en mycket större apparat för rymdstationen där man också tog EEG samtidigt. Då. Så man fick EEG, Vi reagerade på när partiklar kom tryckte man knapp och tryckte på en knapp. Sen så, eh, hade vi också då spårdetektorer som kunde spåra vilka eh, liksom partiklar som gick in i, ska i ögat så att säga. Koordinera ihop och allt det där. Men tyvärr så det är inte så vanligt. Statistiken blir låg. Så att liksom, ja, vi har lärt oss en del, men, men det är svårt att komma snabbt vidare. effektivare effektiva var att sätta sig en accelerator på marken. och Det gjorde faktiskt folk i början på 70-talet när det här först upptäcktes. Vilket den första som jag fall rapporterade om var Buzz Aldrin på Apollo 11. Han kom tillbaka berättade om det här. Då var det någon som satte sig i Ja, inte speciellt intensiva då, men <laughs> lågintensiva partikelstrålar. Och kunna ju först förstå på ganska tidigt stadium och vad som var principerna här. Det är en väldigt rolig tanke att eh, vi använder ju teleskop och sånt för att kunna se mer av rymden och Vi kan ju bara se ett begränsat del av det elektromagnetiska spektrat med våra ögon. Men det här är ju faktiskt ett nytt sätt att uppleva att se rymden på. Det är ju partiklar som direkt ja. interagerar med ögat. Ja, ja det, är, det är det faktiskt. Så. Ja, det är jättefascinerande. <laughs> <Ja, det är. laughs> eh, vi pratar nu om forskning här som görs på rymdstationen. Um, och sen har vi ju teknologisk utveckling förstås mm. som är ju väldigt omfattande. Och nu när du nämner partiklar här då kan jag inte jag sluta eller låta bli att tänka på resor till månen och Mars där man också kommer vara bortom de här fanalen bältena som skyddar jorden väldigt mycket från intensiv kosmisk strålning. Alltså finns det en risk det här med den här strålningen? Att den... Jo, men det är den. Det, det, det finns uh, två uh, liksom risker. Det, det, den här strålningen kan ju orsaka strålrisker. Eh, de det klassiska säga cancer. Om det ja, är inte allt för hög dos, men under lång tid. Eller dose rate så, Jag menar, så blir det en hög dos under lång tid. Eller så kan det också bli akuta strålskador om, om det händer något väldigt drastiskt. Och det är drastiska som kan hända det är om solen får ett enormt utbrott och kanske skicka då en mån av de här partiklarna. Vi pratar om i huvudsak protoner. Elektronerna är inte egentligen ett problem, för då, då, de är så lätta. Som, de går inte genom väggarna. Men protoner eh, kan komma väldigt många från så här solutbrott. Och då, då skulle man kunna få ett akut problem. Så att det är att kunna ha något slags skyddsrum tillgängligt. Och, och Partiklarna från solen är nog inte så extremt höga, så alltså man inte skulle kunna designa någon slags skyddsrum. Vatten är bra som skydd så Vatten måste man ändå med sig. Liksom det. det andra problemet är eh, cancer under lång tid. och Då pratar vi inte så mycket om att det är partiklar från solen, utan då är det partiklar som kommer utifrån galaxen och liksom kommer in i vårt solsystem. De har mycket högre energi, men inte lika många. Men de är ännu svårare att stoppa, så här kan vi inte det går liksom inte att göra i praktiken slags skyddsrum. Och eh, de jämnt flöde, så det blir inga akuta strålproblem, men cancerrisken är, är ju inte obetydlig. och, och där vet vi inte riktigt hur man ska hantera på ett bra sätt. Man ska riktigt Men man funderat på alla möjliga saker, inklusive mediciner. och, till och med, Jag har hört talas om om man, man går och gör, någon, gör någon vaccinering och så. Å och andra sidan så vet vi väldigt lite hur stor risken är. Det är inte så svårt att räkna ut hur stor dos man kommer utsättas för. Jag menar hur många partiklar i olika energinivåer slag och sånt där. Sannolikheten att givet en viss dos så får man cancer, den är jätteosäker. Vem man nu frågar sig, ah, det är en faktor 2, 3, 4 i osäkerhet. Eh, och Då så kan man säga ah, men då måste vi ta det säkra för det osäkra. Det finns regler, och guidelines, som man försöker hålla. Just nu är att man ska inte riskera att dö. Risken att dö cancer på grund av strålning från rymden får inte bli mer än 3 procent. Men uh, ja, eftersom man är så osäkerhet på, på att givet stråldos, vad är risken att få cancer, så måste man vara väldigt försiktig. Ska man följa de reglerna idag så kan vi inte åka till Mars med de raketer vi har. Uh, men uh, jag, jag tror att Förhoppningsvis så kommer vi kunna minska osäkerhetsfaktorn. Och en annan. Annars får man väl ta risken då. Just det, så det, det, annars så kommer, eller det blir en fråga för ett äh, fackligt skyddsombud här för arbetsmiljön i rymden. Ja, <laughs> om tagit. man åker som anställd för någonting. Men om man nu åker som äventyrare eller man gör på egen risk. Då, då... Det Exakt. Det är ju fascinerande det du säger också att eh, de här partiklarna som då kan vara farligast, de här fåtaliga högenergirika partiklarna, att de kommer, de är alltså, kommer utanför, utifrån vår egen galax. Ja. Så det är väl fascinerande också att det största hotet i rymden kommer inte ens från vår <laughs> egen galax. Ja, prata om hot från rymden. Då kan vi ju börja prata om liksom kometer och asteroider också som tog på alla, nästan alla dinosaurer. Jag menar. Så det är också någonting vi ska hålla utkik efter. Ja, yeah. okej, okay, men vi pratar lite mer om eh, framtiden här. Vi går tillbaka till jorden. Så Marcus var uppe nu och du nämnde att eh, det här var en satsning från eh, svenska myndigheter och svensk, eh, svenska företag. Eh, det är en siffra som har dykt upp i media efteråt. Jag tror populär astronomi var först att visa där att det, det eh, kostade 450 miljoner kronor någonstans däromkring. Där omkring, ja. ja eh, för att skicka upp Marcus Vant i rymden då. Och där betalade staten en viss del och sen betalade företag en mm. rätt så betydande del av den mm. summan. Eh, hur kommer det sig att det har väckts ett sånt här äh, rymdintresse nu från myndigheter och företag? Ja... Betydelsen av rymden äh, liksom, äh, växer väldigt kraftigt och fler och fler förstår betydelsen. Äh, det är dels äh, den enorma infrastruktur som byggs upp i rymden tack vare alla de här satelliterna. Alltså, det är liksom kommunikation, och det är observation det är navigation med hjälp av det som Populärt brukar kallas GPS-satelliter, men GPS är ett av så kallade Global Navigation Satellite Systems. Vi har nu också ett äh, europeiskt system, äh, Galileo. Äh, så fler och fler förstår det här. Och man ser liksom hur äh, antalet satelliter ökar snabbt. Alltså, just nu, jag var nyligen äh, artikelläsare för en av mina astronautkollegor ska säga vi har en målslag i rymden. Alltså, ungefär varje år nu fördubblas antalet satelliter i bana runt jorden. Eh, och det här beror också på att det blir mycket billigare att skicka upp eh, saker i rymden. Uppsändningskostnaden minskar. Eh, man får kraftföra satelliter som, är, som liksom inte är så stora längre på grund av miniaturisering av, av eh, både elektronik och mekanik. Uh, och e även så har man sett hur betydelsefull rymden är för uh, säkerhet och militären. Uh, I Sverige har man ju då tillsatt en rymdchef inom militären för två år sedan. Uh, så att, det här har nått upp ända till högsta nivå skulle jag säga. Att man förstår, oj, rymden är väldigt viktig. Vi måste vara med här och vi har liksom en lång tradition av uh, duktiga företag, uh, duktiga forskare och vi har tillgång till S-Range som då början på förra året invigdes uh, en, en ny startramp där, som gör stor nog att kunna skicka upp satelliter. Och vi har skickat upp forsknings... Inte satelliter, men rymdsonder, som går upp och ner bara, uh, så kallade sondraketer. Det har vi gjort i 50 år där, men nu har vi byggt ut det. Uh, och väntar bara på en raket. Men att det har som betydelse, det var ju tydligt när hela EU-kommissionen var där för den här invigningen. Det är den första då på europeisk fastland. Det finns inga raketer som passar där ännu, men det kommer nog. Så att det här är, tror jag bakgrunden till att då ähm, även myndigheter då, och, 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 och företag, de företag som har gått in, det är ju framförallt sab Och Saab, där, där, där är det dels att man då ser... Man är ju ett säkerhetsföretag liksom, och, och man ser det här vikten med rymd också. Eh, Marcus Wand är Saabs chefstestpilot så det var ju ett sätt liksom, att få göra lite PR för, för sig där. Eh, och sen så var det då SSC, alltså för detta rymdbolaget som ju ligger nära till den som också är statligt ägt. Som Uh, Fan då. då. Uh, så att... Uh, ja, det, det Ska jag säga några mycket av de huvudsakliga liksom, faktorerna. Just det. Och uh, här har ju... Ett exempel på det här är hur saker och förändras, du nämnde Saab nu, ett privat företag, som ju förstås samarbetar nära med, med svenska staten också i olika projekt. Eh, där har vi ju eh, att det var Axiom Space som drev Marcus Wands rymdprogram, som ju är ett privat företag, och uppskjutningen skedde ju på en raket, då, med en kapsel då från SpaceX, som är bland annat Elon Musk, en stor aktör inom SpaceX då. Så hur, hur ser den där förändringen ut från när du var uppe 2006, och 2009? idag Hur det här hur det har skiftat till en offentlig privat samverkan här liksom och, och så? Ja, det är en väldigt stort skifte och det är Nasa som har liksom tagit initiativet till det här och det. Är något av de bästa de har gjort skulle jag säga därför att man får ner kostnaderna väldigt mycket på det. Man insåg. Ja. Kan där omkring 2010 däromkring, att, liksom att nej men vi behöver inte äga exakt alla raketer och alla rymdfarkoster. Det är ju mycket smartare för oss om vi bara betalar för servicen vi behöver. Och i första servicen man behövde var att kunna skicka förnödenheter till rymdstationen. Så då så sa man till ja, alla som har på med rymd, liksom, och säga, ja vi behöver den här servicen. Vem kan, ge den. Vi, vi, vi är beredda att liksom stödja er med utveckling av eh, rymdfarkosterna som ska kunna skicka grejer till rymdstationer. Men ni får lägga in mycket riskpengar själva också. Men vi kan lova er att om ni lyckas så, så har ni business hos oss. Vi kan lova att vi kommer att liksom betala för att göra det här sen. Då. Och man vill ha fler än en. Det är också en liksom, nyckelgrej och det fick man så småningom. Det ena var SpaceX och, och, och det andra var ja, det nu är det som driver det då. Men Cygnus heter farkosten i Sen så, Det där var väldigt framgångsrikt. Och då gick man vidare och gjorde samma sak för bemannad rymdfart. Vi behöver kunna skicka astronauter till rymdstationen. Vi vill inte äga de här farkosterna, men vi betalar som taxi. Och i slutändan var det, det var flera som fick lite pengar och sen så smalnade de och slut var det två som fick eh, liksom pengar för att gå hela vägen och utveckla. Och det ena var SpaceX med Crew Dragon som eh, Marcus flög Det andra var Boeing, gammal eh, dinosaur kan man säga, som fick 50 mer pengar än SpaceX och har fortfarande inte lyckats. Eh, om allt går vägen så kommer de skicka upp nu här om någon månad de första astronauterna. Men alltså det är då fyra år efter när SpaceX gjorde det. För mycket mindre pengar. Det visar också lite grann jag ska säga, hur agila SpaceX är och hur tröga gamla stora företag är. Så nya aktörer kan liksom ta plats här och Väldigt snabbt Ja precis. Och nu så jobbar man på samma sätt både mot rymdstationen och mot månen. Att, äh, vi behöver någonting mm. efter ISS, men vi behöver inte äga och driva en rymdstation. Det får gärna någon annan göra, men vi vill kunna ha tillgång till den. Så vi är beredda att betala liksom, för att komma dit med astronauter, göra experiment och placera grejer och, sådär. och, och, och det så några sådana. Och Axiom är liksom det ledande företaget där för att bygga en ny rymdstation. Så de bygger moduler som ska skickas till ISS och kopplas dit och sen så ska de liksom ha en hel, egen rymdstation färdig 2030 när man då ska ta ner ICS och koppla man bara loss den. Under tiden så har de kommit på det här sättet att tjäna lite pengar eh, på sidan av så Så de ordnar resor när de inte har inte egen raket, inte egen eh, farkost dit, inte är, är, är egen eh, rymdstation, men de liksom har sett att här, här finns någon marknad som vi, vi kan ordna det och, och Nasa är väldigt jag vill gärna stödja det här, för de ser ju liksom att det här är ett sätt att få liksom, ner kostnader generellt för bemannad rymdfart. Då då. Och på månen så gör de nu liknande sätt. De har två företag som ska bygga månlandare som är en av flaskhalsarna, skulle jag säga just nu, då, för att kunna landa, sätta människor på månen igen. Det ena är den här SpaceX igen med sitt nya Starship, variant på det. Och sen ett annat som som då Blue Origins, som faktiskt är högst av Jeff Bezos som också bygger månlandare. Så att, och, och i mellantiden så betalar de faktiskt för, för obemannade att åka till månen och testa ut och grejer och så här. Tyvärr så har ju vi varit väldigt sega i Europa att förstå de här möjligheterna. Jag har varit mycket mer bunna av de gamla stora rymdindustrierna som påverkar politiker respektive land som i sin tur då ålägger resa att det här måste ni göra. Och jag är väldigt kritisk till exempel mot Ariane 6-raketen. Ja, berätta om det. För det första, vad är Ariane 6? Vad är... Ja. Ja, så att... Ariane-projektet från början, jättesuccé, inget snack om den saken. Och den kom av en slags nödvändighet att i rymdålderns begynnelse så vid något tillfälle ville inte USA låta Europa skicka upp någon satellit med deras raketer. Och det insåg man här, här vi måste vara oberoende. För bara en liten sidonot, var precis samma sak för varför Europa byggde Galileo. Man ville ha ett oberoende och i början var USA skitsura. Ja, alltså, och Galileo var det motsvarande till? Ja, de ville ha liksom monopol. Men sen efter ett tag så tyckte de att det var bra. Men hur som helst. Så man utvecklade några raketer. Och, och den första riktigt bra var Ariane 4 som var världsledande under lång tid. Och liksom hade majoritet tror jag, liksom i marknaden. Och sen byggde man Ariane 5, också väldigt eh, framgångsrik. Men man insåg att nej, men det kan inte hålla på det vet Vi behöver liksom en ny version, Alianne 6. Då då. Man tog väl beslut på den någon på 2010-talet, 2012, 2016, tror jag. jag kommer inte ihåg exakt när. Men när, när man tog beslut på det, då, då hade redan SpaceX sin Falcon 9 och, och, och man såg att de höll på att utveckla hur den skulle kunna återvända och skulle kunna å, liksom, komma tillbaka och återvända, skulle vara billigt. Så, här. så det var en diskussion liksom att ja, men ska vi inte gå på den nya teknologin och liksom utveckla den och så Nej, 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 sa ju de gamla stafilerna. Liksom. Det kommer aldrig funka liksom. Nej, men det här kommer bli jättebra. Ja visst, Ariane 6 har inte flugit ännu. Många år försenad. Och, liksom, och tanken var att den skulle vara färdig för länge sedan så man hade liksom då slutat med att tillverka Ariane 5. Men nu har det blivit gapt då så vi står utan raket nu. Vi har en annan raket, inte Vega, som hade tekniska problem och så och den går inte heller. Och sen har vi använt Sojus från Koro ett tag men det la vi ju ner direkt för två år sedan då. Just det, så Ukraina kriget för bara en parentes där. Du beskriver i din bok hur du blev utbildad i Ryssland i Stjärnstaden ja. utanför Moskva. Väldigt fascinerande kapitel. Och Nasa och Esa gjorde länge uppskjutningar på, från Kazakstan, alltså med mm. Baikonur som Ryssland kontrollerar. Men efter Ukraina-kriget så är allt det där samarbetet avslutat. Ja, det Uh, man har dels skickat upp uh, med sojusraket i Böjkarnur, men man hade också ett uh, liksom, samarbete där Ryssland skickade sojusraketer till uh, Kourou, alltså Europas uh, launchcenter i, i Franska Guyana. Och så skickade man upp därifrån också. Men, men det är klart, okay. det tog också, uh. också slut. Då. Uh. Men ähm, ja, Sariane 6 kanske flyger första gången i, i, i år uh, och den kommer säkert, jag menar Europa brukar lyckas bra teknologiskt när man vill göra det, men det blir inte billigt. Den kommer att vara alldeles för dyr. Alltså. Sen ska man ju säga då att det är inte bara är här i Europa som vi misslyckas. I USA har ju Nasa lyckats väldigt bra med det här programmet jag har pratat om. Men man har också blivit ålagda av politiker igen att man måste bygga den här raketen SLS, Space Launch System som är den raketen som skickar upp Orion-kapseln. Den nya kapseln som ska ta människor till månen. Men inte landa dem på månen, utan de ska gå in i banan där. De ska docka med någonting, sen går det någon annan som tar ner dem på månen. Och den är... Orimligt dyr också. Så, så att det, jag, jag tror NASA skulle säkert gärna lagt ner det där och istället använda SpaceX-raketer, Falcon Heavy och framtidens Men där är politiker som liksom har pressat på därför att äh, men vi vill ha våra ans jobben i mina stater och sånt där. Just det. Men det känns som, du nämnde här nya kommersiella aktörer som har klivit in och väldigt snabbt eh, drivit på utvecklingen som SpaceX. det är ju Jag tycker det är helt otroligt när man ser de här raketerna landa igen mm. efter att de har åkt upp. Mm. Och, äh, det är helt vansinnigt. Men vi har också andra aktörer, en elefant i rummet är ju Kina mm. som också har ett Väldigt framåtskridet rymdprogram. Indien har ju utvecklats till att bli en väldigt äh, skicklig rymdspelare. säga. om mm, <laughs> man ska säga. Mm. Saudiarabien håller också på med mm, rymdprogram mm. tror jag. Ja, är... UAE ligger nog för. förr. Ja, ja. Ähm, vem kommer egentligen vara först här med att skicka en människa till månen? Kommer det vara Kina eller USA? Nej men jag, ja. tror, att, äh, jag, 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 jag tror att det kommer bli Uh, Artemisprogrammet som blir den nästa som sätter någon på månen. Även uh, om det blir försenat som sagt. Först skulle det vara 24, och gick det orealistiskt när jag sa det. Sen har det varit 25, det känns inte realistiskt nu. Är det 26, det där förmodligen inte funkar ändå. Uh, men uh, det går i alla fall framåt och, och det har liksom tydliga mål. Och, och, och uh, där kommer det kommer ju vara... Uh, huvudsak amerikaner på de här farkostnaderna, men inte bara. Det är ett internationellt program. Så till och med på den första, nästa flygningen, den första bemannade med Orion som inte landat månen, men ska gå runt månen då. Nu är den försenad ett år till slutet av 25. Men men på dig är en är en kanadensare. Då. En är en kanadensare. Så att... Eh, jag menar, har vi tur så har vi en svensk som går på månen om, Jessica Mir, eh, kan hon bli första kvinnan på månen? Hon kan absolut bli första kvinnan på månen. Hon jo, kan hon det, bli ja. nästa människa på månen. Därför att eh, det är ett uttalat mål i Artemis program. Artemis är ju för övrigt eh, till Apollo i eh, grekiska mytologin. Um, det uttalas att en, en, första kvinnan och första perso, icke-vita personen ska gå på månen i det här programmet. Så med all sannolikhet så blir det, det är två som kommer landa på månen enligt planen. Då då. Eh, och en av dem kommer garanterat att vara en kvinna. Och, och det kan mycket väl vara Jessica med Så det är ju spännande här och det kommer ju definitivt öka rymdintresset i Sverige Ja, ja precis Aha. Men för att gå vidare då. Så ja, Kina har också ett uttalat eh, liksom mål att vi ska ha människor på månen 2030 och sen ska de bygga en bas eh, precis som inom Art och Man tänker sig bygga en bas på Sydpolen. Eh, det som är intressant med Kina är att de, de har visat sig väldigt duktiga på att hålla sina tidsplaner hela tiden. Så att om man nu säger 2030 så blir det säkert 2030. <laughs> så programmet får inte försvinna så för mycket. Men jag tror inte det kommer göra det för det är också ett geopolitiskt spel så att liksom En av anledningarna till att USA växlar upp här nu då är liksom att de ser vad Kina gör och man måste vara liksom med. USA vilket ju aldrig i Europa gör i det här sammanhanget. Men vi måste vara ledande. Va? Vi ska vara ledande i världen och, så här. och Europa så vill säga, ja tack för att vi får vara med med. <laughs> du är lite kritisk här till europeiska satsningar även om vissa har varit bra. Ja, vi gör mycket bra grejer typ i rymnet. Vi är väldigt kanske världsledande när det gäller jordobservation och sånt där, förståelse för klimatet och några grejer, men, men när det kommer in på frågor som lutar upp mer ge geopolitik och vi, vi vill vara liksom duktiga först och fram, främst bara för att det är bra, liksom visa att vi är duktiga och bra, det, det, det har vi aldrig tagit för oss. Och, det är frågan om vi kan få till att det blir en bemannad rymdfarkost från Europa snart. Då. Det pratas ibland om det. Redan 1988 så tog faktiskt Europa, ESA, beslut att vi ska by bygga en bemannad rymdfarkost som heter Hermes. En minirymdfärja för tre personer som skulle flyga med en Ariane 5. Och fyra år senare så konstaterade man att mena, Oj, det här var ju väldigt mycket dyrare och krångligare än vi trodde och så man ner det. Och sen har man inte vågat, ska jag säga, försöka på något sånt igen. Nu är det betydligt andra strömningar, så att det är inte omöjligt att man skulle komma dit än. Men det är möjligt att det är inte via ESA vi ska gå, utan vi får vänta på att det kan komma kommersiella spelare. Och framförallt så ska vi inte göra som vi gjort hittills, alltså ja, men vi tittar på vilka företag som finns du bygger det här och det ska se ut precis så här. Utan det ska göra som i USA, som NASA gör. Liksom. Okej, vi vill ha en bemannad rymdfarkost. Den ska kunna flyga dit och dit och så här ofta. Allt no sånt där bara. Få ja, så se om in några då förslag. Och minst två förslag ska man då liksom stödja. Men de får också lägga in pengar. Och med tanke på att det då kommer flera kommersiella rymdstationer framtid framtiden så finns det affärsmöjligheter för sådana här företag nu då. Just det. Så rymden, så det du beskriver är ju att, här, att rymden å ena sidan kan vara big business för många företag. Men också att det är ett geopolitiskt spel. Det, det, det låter ju lite konstigt att säga geopolitiskt spel när det handlar om <laughs> rymden. Kosmopolitiskt. Ja, kosmopolitiskt spel, precis. Och vem, när, när det kommer in så här många aktörer. Vem kommer egentligen bestämma och reglera och styra liksom, över rymden? Här? Ja, det är en jättebra fråga. Och... Eh... Uh, här saknas det regelverk, att vi kan komma överens. Och, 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 liksom, ja, regler då. Uh, Det finns ju en del av uh, sådana här uh, avtal. Uh, som säger, Men de säger inte jättemycket. Och som alltid, sen kan de ju tolkas på olika sätt. Då då, men, men, ett är tydligt, man får inte placera vapen i rymden. Det blev ett väldigt talabaloo här nyligen. När en del tolkar som att Ryssland tänkte skicka upp vapen i rymden. Och framförallt inte massförstörelsevapen. Och sen så tolkar en, vill en del tolka som att nej, man får inte ta några resurser för egen utvinning någonstans, liksom, the outer space treaty, treating. En tolkning som uh, en, mer av en USA har, har tagit ledningen för, som, som har formaliserats, något som heter Artemis Accord, uh, säger att ja, men, alltså, man, man har möjlighet att utvinna liksom, resurser. Du kan inte komma till månen och säga att uh, nu är månen min, eller det här området månen är min, men man kan kunna utvinna resurser för att kunna liksom, då tjäna pengar på, på någonting. Det, det, det ska vara möjligt. Och det är absolut nödvändigt om vi vill ha privata företag. Om liksom, liksom man vill ha någon framtida gruvbrytning i rymden, och så, eller något sånt där, då måste ju finnas de möjligheterna. Och Det, det här har ju då förstås... jag gissa vilka? Då. Ryssland, nu, Kina? Är, nej, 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 det här är inte bra. Då. Det andra stora problemet det är, är rymdskrot och, och, och att det blir trångt i rymden med väldigt, väldigt många satelliter. Då. Som jag sa, det dubblas varje år nu antalet satelliter. Det kan vara att det liksom om tio år kan det vara hundratusen 000 satelliter aktiva. Nu är det 8 kanske. Det går så snabbt så det är svårt att hålla ordning. Och det behövs mycket mer regler och överenskommelser för vem är ansvarig för vad och vad får man göra? där. Det finns en självpåtagna regler som det var förut. Om man skickar upp en satellit så, högst 25 år efter den slutar användas, så ska man vara borta därifrån. Eh, det har man nu, i alla fall USA, har gått och sagt, nej men fem år alltså, vi kan inte vänta 25 år. Eh, och och men, eh, huruvida det är helt alla är med på det, vet inte. Och sen så, såna här vansinnigheter som då Ryssland och Kina har gjort. Ja, Ryssland, Kina har 2007 var det väl, 9, ja, där och, och Ryssland bara för två, år, år, två och ett halvt år sedan, skjutit sönder sina egna satelliter. Det är klart att det var sina egna, men man skapade enorma mängder skrot. Och Ryssarna gjorde det på liksom, en höjd av rymdstationer. Så, liksom, de de satte sina egna astronauter på rymdstationen i fara. Men jag vill inte säga att det är omedelbar livsfara, så var det inte. Men jag menar, det är, det är i alla fall en viss tydlig fara. Okej, så det är många saker som är oklara här om regleringar och verksamheter? Ja, är det, den? ja det är det. Då ja. Försöker man få det igen med FN, då går det långsamt. Ja. <laughs> <laughs> Okej, vi ska börja avrunda det här samtalet. Bara kort här, vad tror du, om man bara drömmer helt fritt nu, år 2080, <laughs> liksom, 50 år fram i tiden eller någonting, 40-50 år fram i tiden. Vad, vad kan vi ha? Eller räknar jag rätt nu? Herregud. Uh, 50, 60? <laughs> Whatever. Uh, långt fram i tiden? Ja. Kommer det vara kommersiell verksamhet på månen, folk på Mars? Vad, vad tror du? Ja, det tror jag. Jag tror det kommer vara kommersiell verksamhet månen, kommer vara kommersiell verksamhet på Mars, det kommer vara kommersiell verksamhet, man utnyttjar asteroider, tar resurser därifrån. Och, och, och vi har början av en, jag liksom en interplanetär eh, ekonomi. Och, och, precis som på jorden, man, man gör saker där det är billigast och sen så liksom, eh, handlar man, har man handeln mellan ställen. Och det, det kommer gå gå än i rymden också. Det blir liksom billigare att utvinna kanske vissa metaller på asteroider. Det går, kan bli billigare att tillverka vissa grejer på Mars, för omständigheterna är såna. Och med då drastiskt sjunkande priser skicka upp grejer i rymden. Om Elon Musk får till sitt Starship nu då, alltså, som han själv tror. Då säger han att ah, men då, då ska det kunna kosta en miljon dollar att skicka upp den här raketen. Som kan ta upp hundra dollar. Då får man ner en, priset att skicka upp ett kilo till tio dollar per eh, kilo. Det, det är ju helt vansinnigt. Det har legat på ungefär tiotusen dollar. Det var det gamla tumregeln. Nu börjar det närma sig tusen då. Men alltså ä, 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 även om det blir 40-50. Många sådana projektioner jag sett, de förväntar sig att det kommer ner till 40-50. Jag menar, i och med att det blir helt återanvändningsbart och inte mycket service mellan flygningarna, då, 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 då är du nere på bränslekostnaden och då, då hamnar man där. Liksom. Och då öppnar det sig en fantastiska möjligheter. Och eh, om 50 år så, så tror jag nog att man har början till liksom eh, begynnelse till bosättningar till och med på Mars. Ja. Just det, så, så en interplanetär ekonomi här mellan jorden, månen och Mars? Och, och, och asteroider. Mm. En, en slags kosmokapitalism här, med ja. rymdkommersiell? Det är där vi börjar, ja. och sen börjar vi utvecklas. Alltså, finns det någonting på Venus man kan utnyttja till exempel? Finns det någonting på månarna runt Jupiter? Det är nästan två steg. Häftigt. Och sista saken jag vill fråga om, det är ditt författarskap. Du har ju släppt en bok om rymden, ”Astronautens guide till galaxen”. Ja, ja. ja <laughs> jo, det var äh, förlaget där, Fritanke, som tjatade på mig. Jag tyckte jag skulle skriva äh, en bok som var lite annorlunda då, äh, än mina direkta barnböcker. Så, så Det här äh, är ju, en, försök till, det är ju egentligen en populärvetenskaplig beskrivning av allt från hur det är börja åka ut i rymden och vad vi har nära oss då, som rymdstation. Och sånt här. och så vidare månen, Mars, planeterna, solen och sen vidare ut i galaxen och slutar vid vi, vi, big bang. Och skrivet som en fiktiv resa i början realistiskt som en rymdresa är, då då, men sen så går det inte. Sen blir det mer och mer fiktivt. Då. Eh, och den vänder sig väl, jag skulle säga 10 till 15-åringar. Men alla kan nog lära sig någonting om. Det. Och Jag tackar dig så väldigt mycket för att du liksom har hjälpt mig jättemycket med fakta. Ja, det var jätteroligt. Och jag måste säga att den där boken blev väldigt, väldigt snygg också. Alltså ja. layouten, det är ju jättemånga fina bilder. Så om det är någon rymdintresserad lyssnare här så rekommenderar jag att kolla in den boken. Astronautens guide till galaxen. Ja, tack. <laughs> <Chris> ja, <cool. laughs> Okej, jag tror ja, vi kan avrunda samtalet. Är det någonting mer som bara kort om det var något du vill fra, nej, föra fram? Nej, jag har pratat om allt mycket, möjligt, mycket intressant bra. Så att ja, Man kan prata om hur mycket som helst. Ja, men... oh, precis, snart händer andra grejer som måste ta hand om. Ja, precis, precis, det är mycket att göra. Ja, nej, men rymdsamtalen kommer fortgå. Det händer jättemycket grejer där. Så det, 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 det finns mer att prata om någon gång, vid något annat tillfälle. Det, gör det absolut. Det blir bara ja, mer och mer. <laughs> Tack så mycket Christer. Hejdå. Tack själv.